Då har vi kommit fram till sista avsnittet av sångmix-serien och du får gärna gå tillbaka och titta på de andra avsnitten för att få en mer sammanhängande bild av hur man kan tänka när man mixar sång. I veckans video blir det fokus på busskompression och det där sista steget för att samla ihop sången och körerna för att få ett sammanhängande paket. Som vanligt är låtexemplet Hör dig knappt med Friend of Alex. Och jag har plockat fram en kompressor som ligger på sångbussen eller sånggruppen som heter Vertigo vc 2 Det är en vca kompressor och just den typen av kompressorer är en kompressor som vi hittar i slutskedet av ett mixerbord i masterkanalen och, sådär, och som ofta används som en slutkompressor på antingen bussar eller masterkanalen. Så du kan troligtvis sitta en vca kompressor i din DAW eller använda någon annan typ av kom vca kompressor om du så vill. Men jag har valt att använda just den här. Den är inställd med, med ett ganska snällt ratio, så långsam attack som just den här kompressorn tillåter. Och releasen har jag ställt in lite efter musiken, men ofta kan man också använda det här autoläget som ganska ofta finns på just vca kompressorer och jag tänkte att vi skulle lyssna lite i slutet av den här låten, i från sticket och in i den sista refrängen. Vi, mm, vi står längst bak men vi ser ändå, vi lyssnar like, på något som misstryker våran liv ja, Och som du kanske märker här då, så jobbar den här eh, ganska så, så lite eller knappt alls i understicket här där det inte händer så mycket. Men i sista förändringen så jobbar den desto mer och, och närmar sig nästan 4 decibel av kompression. Och det är egentligen hela målet här då med att, att den ska, när någonting sticker iväg, om det i det här fallet då är leadsången eller det kan ju vara en bastrumma eller en virveltrumma eller någonting så trycker den här kompressorn tillbaka det ner in i mixen och vi får det här limmet och den här samla, i, ihopsamlingen av eh, musiken så att säga. Det man ska vara försiktig med här då, om man använder en sån att in, en sån här typ av eh, kompressor, en busskompressor av något slag, att man inte lägger på den för tidigt helt enkelt i, i kedjan eller i processen snarare. Vi kan bara ta ett exempel här då att man har ställt in den först på ganska så, så att den jobbar lagom, men sen så börjar man jobba med kompression och sådär på de individuella kanalerna och så, så får vi man upp volymen och vi börjar helt enkelt trycka in mer i den här kompressorn. Då får man ju effekten då att, att den liksom motverkar allting vi gör innan kompressorn. Så att om vi då till exempel skulle vilja höja sången några decibel här med den här inställningen istället Då får man liksom effekten av att det inte händer så mycket för att det vi gör när vi höjer sången här borta är att då, då börjar den här kompressorn jobba hårdare och trycka ner med liksom nästan motsvarande kraft. Då. Därför kan det då vara viktigt att lägga på den här kompressorn i ett sent skede och hela tiden stämma av så att den inte jobbar för hårt. En ganska bra riktlinje är att se till att när den jobbar som max så att den inte tar mer än 3 till fyra decibel. Yes, det där var som sagt sista delen i Songmix-serien och gå gärna tillbaka och titta på resten av videorna för att få en sammanhängande bild. I nästa video blir det fokus på vocoder och lite tankar om hur man kan mixa ihop en vocoder med en vanlig röst och få en sammanhängande klang där. Glöm inte att prenumerera och klicka på klockikonen så får du en notifikation om när den finns ute. Så ses vi då!